En tiondel av kakan. Ladan är röd. Ute och cykla. Tionde. Jag kör bil. Att driva. Jag hette Karlsson tills jag gifte mig. Sedan dess har jag hetat Hedin. Varsågod. Vi kom hem till. Sjunde. En gäl. Rörde sig snabbt. Här är menyn. Det gjorde vi alltid när jag var liten. Jag känner mig trött. Fatta galoppen. Ta på mig rocken. Vem är du kär i? En delfin. En hjort.
Peter berättade att han ska åka till Norrbotten i sommar. Somrig. En duva. Har Lukas gått än? Ja, det har han. I lördags gjorde jag ingenting. Lejonet är trött. Fotbollskaptenen har en armbindel. Ett Lucia-tåg. Baka kakan mitt i ugnen på 160 grader. Hon klappade händerna och skrattade högt. Var är äpplet? Det är i skålen. Åk vägen mot vandrarhemmet och sväng sedan till höger.
Att sjunka. Dagen är varm. Jag har också två trevliga kompisar. Kompisarna är trevliga. En pjäs. En kopp kaffe. Det gillar jag. Hur går det i skolan? Kan du upprepa det? De ska åka till kusten. Att låta. Att salta. En fotbollsspelare, många fotbollsspelare. Vad gör du på fredag? En sång. Trivs du på ditt jobb?
Att jäsa. Stängt. De ska åka till kusten. Ett bo. I fjol höjde regeringen skatten. I år har de inte höjt skatten. Huset är blått. Tio. Han jobbar på bank. Gör du några roliga utflykter? Kan du hjälpa mig att hitta bra verktyg? En apelsin. Många apelsiner. Ska vi laga mat tillsammans ikväll? Vill du fika? Sexton. Ända in i kaklet.
En bouquet. En tonfisk. Det ordnar sig. Lycka till! En hare. En läsk. För 5 minuter sedan. Fint väder. En tvål. Mitt barnbarn är mycket intelligent. Jag är allergisk mot både jordnötter och mandlar. Gå rakt fram till korsningen. Jonas gillar varken fisk eller skaldjur. Mat. En sparv.
På grund av det kalla klimatet importeras allt vin. Det här vinet passar bra som dessertvin. Det fattas lite salt. Måste du snarka så högt? Ja, det måste jag. Vilket fint väder! Att vara involverad i något. Mager. Hon sitter på en pall vid baren. Anna är mer begåvad än Robert. Ja. Men. Att kräkas. Han jobbar heltid och har en bra lön. Att kräkas. En präst. På onsdag går jag till optiken. Saltade du min soppa när jag inte såg? Jag vill bli medlem här.
Min sambo ville köpa nya möbler. Eftersom han är historiker är han ofta på biblioteket. Tack. Idag finns det färska bananer. Igår fanns det också färska bananer. Jag håller mig i form. Jag håller mig i form. Eftersom han är historiker är han ofta på biblioteket. En bror, en syster. Jag anmäler mig till en yogakurs. Så går vi ut tillsammans. En pensel. En giraff. Och hellre till Skåne. Fem. Äpplet, äpplena. Jag klev barfota på ett bi.